Du ser inte det. Nej, absolut inte. Jag tänkte till och med att det skulle vara lite schysst idag att förbereda en story när man kommer som gäst. Ja. Du vet, när jag gjorde Sen kväll med Luke så, i Grannkanalen i 9 år. Just det. Då tyckte man det var så skönt om det kom någon gäst som hade en story som kunde berätta någonting. Jag tänkte, fan, jag förbereder en story till Robin. Det är en värld liksom. Så började jag tänka så här, ja, men jag hade ju en bekants bekant som berättade en rolig grej. Där punchlinen i historien var så här, att det är en kille från Dalarna som säger samtliga föremål i hyllan där har varit inne i Anitas fitta. Och det är ju en bra punch. Det är liksom. En väldigt bra punch. Och då tänkte jag, den kanske blir bra att dra i Robins. Och då tänkte jag så här, jag måste ta reda på vem den här bekanta var som hade varit med om den här grejen. Bara kolla detaljerna och så här. Ja, så jag kunde berätta den rätt. Och så började jag liksom kolla, men fan var det som drog den historien? Så ringer Fredrik Lindström och säger, ja men jag tror att det är han Kalle Westerdahl, skådisen. Och jag känner ju inte Kalle så här, så jag fick leta reda på hans nummer. Och så ringer jag till Kalle Westerdahl, goddag, jag heter Christian Lok. Han är, ja hej. Jo, var det du som råkade ut på den här historien? Där en kille från Dalarna sen säger samtliga föremål i hyllan där har varit i Anitas fitta. Och då blir det tyst i andra luren. Och man hör, han är liksom hämtad på dagis och han trycker upp och håller på med någon overall. Så här. Förlåt, Christian, vad sa du? Vad hade varit i Anitas fitta? Sa du? Och det bara kändes så här, det är fel grej. Jag är inte rolig. Jag kommer inte kunna leverera det här. Så vi tänkte, efter många om och med så kom jag på att det var Mike Syrén som hade berättat. Du kanske vet vem det är. Ja. Och när vi till slut fick tag på honom så sa, ja men jag var med om den grejen så här, ja. Och sen slår det mig liksom, hur ska jag få in det i Robins och berätta det? Han kommer vilja prata om nya På spåret säsongen och såna här grejer. Så att, ja, men jag gjorde ett försök i alla fall. Du gjorde ett försök, ja.